att ni ger er, va? Va? Nej, det här är... Vad är det här? En av de mer internationella och kanske bästa femmorna. NHL! Per-Johan Pebben Axelsson, Boston. Kommer garantera hög stämning i laget då. Linda Nyberg, hård, stark. Spelat ishockey i Kanada, college hockey. Sen har vi en reseförare i Mattias Ekström. STCC, så det kommer gå fort och kurva, inga problem. Sen har vi en självständig vinnare i Sara Ahlström som kommer att stå för många avgörande dagar. Och Esa Tikkanen, 5 Stanley Cup-titlar och ett OS-brons. Finlands president inom 10 år, spelar numera i New York Rangers. Ja. Okej. Okay. Pöben, om man ska jämföra fortet med en NHL-match, vad tror du? Tuffare. Att, ja, jag tror med det. Är du mer nervös nu än inför? Det är jag. Det bör vara, för det kommer inte bli lätt ska jag säga. Jag kommer snart be Laboul slå igång tiden med hjälp av gånggången. Det betyder att ni har 40 minuter kvar tills grinden in till Tigergården öppnas. Och ni har 3 minuter på er att dels lista ut lösenordet och dels samla in eventuella pengar. Ni har bara en gissning på lösenordet, så att det gäller att ni är helt på klara med vad ni tror att det ska vara. Så ni behöver så många ledtrådar ni bara kan. Vad ni också behöver är 5 stycken nycklar. Ni får 9 chanser, form av 7 celler och 2 gåtor. Och den första gåtan ska vi ta på en gång. Nej. Linda? Nej, jag vet inte! Nej, ja, Linda, vi blir glada! Jätteglada. Gör dem en liten komplimang så blir han säkert glad. Min image står på spel. Ja. Följ med alla upp i tornet. Alla upp i tornet. Nej, off, jag visste det här alltså. Kom igen nu. Känner ni er redo? NHL-laget ska försöka pröva lyckan. Laboul, slå på gånggången. Kom igen nu då! Ja. Vilken fågel saknar fjädrar och kommer aldrig på grön kvist? Förlåt. Jag skulle välja gåta och jag får upp Vilken, två. Vad sa du, fågel? Ja, det kommer upp 2 gåtor när jag väljer här slumparten. Det räcker med en. Ja, då tar jag det på den här sidan. Ja. Okay. Är ni beredda att höra? Ja. De kan vara korta eller långa. Du kan alltid räkna med dem. Men någon gång måste du se mellan dem. Fingrarna. Snabbt och bra. Ha! Jag klarar, ha? Och jag tänkte, nu får jag inte vifta med händerna som jag brukar. Kort och långa räkna, jag brukar räkna med fingrarna. Nyckeln är er. Vad trivligt. Tack. Ja, nu tar vi varandra i hand. Hej då. Det gick jättebra. Adjö. Hon kanske skulle ha fått den där svåra folkgåtan. Ja. Ja, nyckeln! Ja! Första! Och Linda! Det är det! Nu vill vi åka vidare. Kom igen då! Kom igen nu då! Ja. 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 Första. Ja. Klar. Ni vet hur man brukar säga upp bodybuilders att de ska släppa tvn och sluta med gipsdeodorant. Den fattningen kan ändå vara ganska bra att ha här inne. För att den kan komma väl till pass helt enkelt. Det är tungt, det är jobbigt, det är Mattias tur. Kom igen, Mattias. Jag har ett tips till dig. Vila inte. Ta det lugnt. Kom igen nu då! Verktyget som sitter på den tunnan, men det verktyget kan låsa upp i skrutfingen och det är i skrutfingen nyckeln finns. Kommer du ihåg Mattias? Kommer du ihåg hur man gjorde? Säg det istället. Den kan du inte röra på, det är en dödskalle. Den sitter fast. Kom igen! Kom igen nu! Var är nyckeln? Där. Du vet att nyckeln är bakom dig, längst ner i ditt vänstra hörn. Fixar du det? Titta dig! Ja, det gör jag. Bra, dra upp den där! Dra upp dem! Och så tar du den nästföljande. Nej!
Nu är du på väg, nu är du på väg, bra! Du har gott om tid! Det är lugnt! Det är skitbra! Gud vad du är på väg! Suverän! Bra! Bra! Kom igen nu! Ja! Hur är tiden där då? Bra! Ja! Bra! Vilken stjärna! Fan vad duktig du var! Eller? Bra! Vad kul! Det såg inte så tungt ut. Nej, men det verkar som det var. Nu ser jag att det var tungt i alla fall. 2 av 2. Vi finns ingen anledning på oss att stanna upp där. Vi är på! Mina lagkamrater vill ha 2 grejer. 2 av 2. Det där var faktiskt mycket imponerande, måste till och med jag säga. Fan Mattias, jag bjuder på den. Jag bjuder på den nästan. Ni verkar vara sportiga typer och sådär va? Är det någon som har på med häcklöpning? Här inne behövs det någon som kan tänka på minst 2 saker samtidigt. Sara, är du beredd? Ja, oh Sara. Kom igen! Okej, okay. Nu är det snäller. Gå. 2 saker. Linda, in vid dörren och skrik istället så hon hör dig. Hon hör inte, du måste skrika. Där är inte många skruvar kvar nu. Jag hör ingenting! 6 skruvar sammanlagt. Bra! Mer! Akta under! Hur är tiden? Tiden är bra, det är lugnt. Bra! Bort med fötterna! Akta huvudet! Fötterna! Kontroll! Genom grinden! Det går bra, skynda dig! Du hinner! Jag jobbar med 2 händer. Två händer, du måste göra en grinden. Skynda dig, skruva! Skruva, Sara! Lugn, seriös. Kom igen! Vi ser inte hela tiden, över i fötterna, du är grinden. Skruva, fötterna, öka tempot! Öka tempot! Skruva! Slit i den! Skruva väck dem! Var fick du den ifrån? Jag tog den om dig innan jag fick den. Jättebra Sara! Det är det enda stick vi. Och bra! Själv, du. Det bröstar inte för mycket. 3 nycklar grejer. Jättebra. Mattias, följ med alla upp till Fader Fora och det snaraste. Okej. Det är lugnt. Lycka till, Mattias. Lycka till. Han har solsting. Själv är bästa dräng. Prova att man får jobbet gjort, eller hur? Ibland kan det vara bra att ha
hjälp som ni har idag. Så idag nu är det två stycken som ska in i nästa cell. Det är två stycken som inte är lite rädda, som inte är rädda för att få lite valkar i händerna. Esa och Pebbe. Esa och Pebbe. Esa, det har vi väntat på. Har ni något samarbete? Vänta riktigt, har ni en taktkänsla? Ja. Har ni det? Okej, kör då. Kom igen nu Pebbe. Kom igen ner igen. Ja, ni ser nyckeln, den sitter på bjälken. Det är den stora sågen. Såg av den och ta nyckeln. Okej. Okay. Tryck ner den först. Tryck ner den innan ni börjar såga. Sätter ni. Sådär. Lite ner den. Lite ner den. Ja. Räkna. One, two. Tryck. Du måste tryck. Ner den. Och gung. Så. Rytmen. Rytmen och gungen. One, two. Tryck ner. Tryck ner den då. Visa att du är från Finland för fan, Esa! Kom igen nu då! En, två, en, två, en, bra, bra! Kom igen då, bra! En, två, det var en stor nian! Så, det är bra, det är jättebra! Kom igen nu då! Så ja! Håll upp, hjälp dem med tempot, hjälp dem så har jag tiden! Kom igen. En, två, halva tiden har gått. Kom igen. En, det är jättelite kvar. En, två, häng på sågen. En, två. Kom igen nu då! Han har aldrig huggt ben, det är så här. Ja, en, två. Det blir ont om tiden. Inte kvar, skynda dig! Och häng! Skrik själva! Kom igen, nu är det bra! Det är jobbigt för oss ju, kom igen nu! Ja, det är lite kvar. Ett par sågtag till. Så. Kan de försöka sparka av den nu, tror ni? Kom igen, försök sparka den nu! Ja, de måste, tiden börjar bli bort och de börjar bort dem. Försök få av hjälken och kom ut sen. Kom nu, ta nyckeln och kom ut! Vilka mirakulösa räddningar ni gör här. Fan vad bra. Jag satt rätt gott en spark, ja. Ja, 4 av 4. Nu ska vi se om Mattias tar den femte till oss i tornet. Så. Är du beredd? Jag bär tunga bördor över sjön. Jag går över djupa vatten. Och ändå står jag helt stilla. Jag lät sig. En gång till. Jag bär tunga bördor över sjön. Jag går över djupa vatten. Och ändå står jag helt stilla. Det är en gammal folkgåta. Moln. Ett moln. Ett moln? Moln. Himmel. Vad bär du molnet för bördor? Vatten. Det blir regn. Ja, du var väl och nosade på det får jag säga. Men det var en bro. En bro. Ja, nu har jag inte tagit fram någon nyckel, men det behöver jag inte göra, höll jag på att säga. Men traditionen säger att jag kastar den i sjön. Ja, men ta det. Ta det lätt. De innehåller väl vatten? Jo, det tycker jag. Nej, det var inte rätt. Okej, ja, kom igen nu. Ja, det är ja. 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 Okej, ni behöver fler nycklar. Ja. Känner ni var såna där som brände myren med förstoringsglas när ni var små, va? Nej, jag är Pebben gjorde, Jo, sabba alla spindelväv som fanns och som kommer i väg, eller hur? Nej, jag gjorde aldrig det. Vi fick faktiskt
Jag har alltid undrat över hur det känns att vara som en spindel och springa runt i nät sådär. Det har jag aldrig undrat. Det kommer du få veta nu. Eller kanske snarare hur det känns att fastna i ett spindelväv. Linda! Kom igen! Kom igen! Jag vill inte ge dig nu! Jag vill inte ge dig nu! Men du vet inte ens vad det är för någonting! Linda, du vet inte ens vad det är för någonting! Linda! Linda. Du är taskig, Henrik! Jag är taskig, hyggligt! Men följ med då! Henrik, följ med! Koncentrera dig, flicka! Jag vill inte ge dig vad det är för någonting! Kom igen! Kom igen! Det är med och kör! Det är D-nätet! Hoppa in det nu! Jag är rätt genom nätet! Alltså ut bort, längst bort när du kämpar. Du går det bra, Linda. Kör från mitten, för den snurrar rätt så mycket. Försök att komma till mitten. Mitten, Linda. Linda, gå på mitten. Gå på mitten. Huvudet före. Så. Hoppa på hoven först. På mitten. Jag försöker hitta en bana att springa i så att det liksom... Ja, en bana. Ja. Linda, en bana! Tänk en bana! Huvudet före! Skrik inte så mycket utan hitta en bana! Bra, nu är det okej! Du måste hämta verktyget längst bort i den! Ja, då drar hon för upp den. Ja, det hänger ett verktyg här. Det här och sen där är verktyg. Linda! Verktyg hänger i nätet! Längst bort hänger verktyg! Bra! Du måste ta det! Kom ut, Linda! Kom ut! Ja. Kom ut, Linda! Kom ut! Kom ut! Kom ut! Kom ut! Backa på den som står där. Kom igen! Kom igen, Linda! Vi väntar på dig! Kom igen! Det är bra kämpat i alla fall. Ja, det var ju magiskt, men du slapp i alla fall spindlarna. Vi ses sen! Vi ses! Det är det. Ja, det är perfekt. Linda i fängelse. Och tro inte att jag kommer bara ge bort den 15-ekan. Jag sparar ju det tyngsta till slutet såklart. Nyckel. Vi ska knyta igen säcken här. Det här blir riktigt roligt. Ja. Har du varit på Skansens akvarium någon gång? Ja, aldrig. Där kan man se möss, råttor och sånt springa runt i plexirör så här. Och jag har alltid undrat, var ska de? Varför springer de? Varför har de så bråttom? Och vad söker de? Vad ni söker är väl ganska uppenbart, va? Nycklar. Yes. Sara, in som en väsla. Ja, det här är det jag anser att kom igen. Jag kommer att hjälpa dig. Nu skriker ni högt. Det lovar jag, vi kommer skrika jättehögt. Och sen tillbaka. Hela vägen upp ska man tillbaka. Kom igen, det är bara att öka. Okej. Okay. Och så, tryck med benen. Så där är bra. Bort. Kryp och tryck med benen och dra med armarna. Det här är det svåraste när man kan ta tag i den när de kommer. Så! Så där. Lika lång tid tillbaka så jag slänger huvudet. Kom igen, använd hålen i rören! Jobba! Jobba! Fortsätt, jobba!
plan och tar tillbaka. Kom igen nu då! Panik i tullarna. Ja, nu har vi bara fem nycklar. Fick du det? Ja. Men du gjorde det bra. Klaus kommer... förbi alltså. Ja, det var ingenting mot för det. Kom igen nu. Nu har vi bara fem nycklar vi behöver. Det är det viktiga nycklar vi har framför oss. Koncentrerad, Henrik, som har ett glidande. På en öra. Det där gjorde du väldigt kontrollerat. Hörde du också huvudtaget? Jag tycker nästan ni själv. Nej, jag hörde inte. Nej. Men du hade bara panik. När du drog under hålen i röret tycker mycket bättre. Jo, jag vet. Men... Shh, shh, shh. Nu är inte det här Hackebackeskogen. Det här är Fort Bayard. Men ni kommer behöva en riktig klättermus. Och det gäller att inte sluta klättra fast man har kommit hela vägen upp, Heben. Kom igen nu, Ben. Kom igen nu. Kom igen. Den här nyckeln kan innebära en extra ledtråd. Ja. Den är väldigt viktig för dig. Kom igen nu. Kör nu. Nyckeln hänger i taket. Klättrar du på repet och för nyckeln i springan mot det stora hålet. Ingen fara. Vi har en chans till en extra ledtråd. Både sågen och den här. Oj, oj, oj. Det går pump i armarna. Det är det. Nu sticker vi. Kom igen! Det är okej! Ja! What we in Sweden call milk acid. Ja. Hur känns armarna, Pebben? Armarna är helt fräscha. Det här är sista cellen. Det är sista chans att få väldigt viktigt. Vi måste ha den här ledtråden. Det här är en mytomspunnen uppgift som väntar här inne. Många har varit kallade. Få har lyckats. Esa, är du stark nog att klara av det här? Kom igen nu, Esa. Kom igen nu. Vad har du hunnit vila upp där på sågen? För Finland. Ja. Sverige. Det handlar om hårda grejer. Det är klart att du ska passa dig bra. Jag är glad att det inte är jag ska göra det. Okej, Esa. Kör i bil. Kom igen nu då, Esa. Kom igen, Esa. Nyckeln sitter på stubben. Upp med svärdet så du kan hugga av repet. Upp med svärdet och hugga av repet. Hoppa upp på stubben så va? Ja, vicka på svärdet. Men vicka på svärdet. Hur du gör det? Rakt upp! Rakt upp!
Det går inte! Jo, rakt upp! Jag jobbar! Ta i med benen och straight up! Webben! Ja, då är det bara att ge sig av ner till Gry och så lämnar vi in nycklarna så har vi en äkta som kan få ännu mera ledtrådar. Kom igen nu då! Bra! Aj, detta! Väldigt lugnt. Starkt jobbat det sen, måste jag säga. Ja, tack. Det var det verkligen. De är låsta nu, de här grindarna. Ja, de är låsta. Ni har ju sex nycklar och behöver ju bara fem stycken för att komma in. Och här kommer Linda. Hej Linda, välkommen tillbaka. I sällskap med ett fyrskämt. Hej, en nycka på dig. Förlåt. Det är okej, här får vi en nycka. Hur många har ni? Ja, sex. Ja, bra. Och ni behöver fem. Och inte jobba hårt. Jag måste mobba dig, fick jag mitt straff. Det finns fem nyckelhål. Ni har sex nycklar, så det är fem av de sex i nyckelhålen. Ni behöver inte låsa upp, för då kommer ju tigga. Ja, okej. Åh, gud, de är ju där! Åh, jag såg inte det! Nej, men kom in! Det är som lite... En liten schism i vårt lag, märker jag. Det är som ni hungrar, det är ingenting annat. Tiden går, då vill vi veta vad vi ska göra. Den sjätte nyckeln kan man byta ut mot en ledtråd uppe hos fader förra. Han har även en till ledtråd, men den måste man lista ut själv. Och det är Sara som ska följa med alla upp till tornet. Ta med den nyckeln. Vem har nyckeln där? Skynda med alla. Vi har nyckeln så det räcker ändå, va? Ja, då, precis. Vi måste ha ledtråd där. Bra, Sara. Det är rätt inställning. Vi andra ska nu gå till en på Fort Boyard mycket fruktad plats. Vi följer med dig. Vi går dit allihopa, vi ska sitta. Det är alltid lika roligt att kolla om den som kommer upp har någon nyckel. Ja, men den här har jag hållit nu på. Ja, för det betyder ju att det går bra för er. Eller hur? Ja, och ni vet att ni kommer att kunna få en ledtråd, extra ledtråd för nyckeln. Och du vill ha den nu? Mm. Ja, absolut. Okej. Okay. Men det är klart. Schalala. Hade ni velat undvara ledtråden så kan ni få tillbaka nyckeln. Men vi kör väl en gåta? Ja, men först ledtråden. Nu ska ni få ett ledord för att komma åt pengarna inne i skattkammaren. Mm. Är ni beredda på att höra det? Det första ledordet är en i leken. Mm. Det första ledtrådet har ett eget rum. Men en herre kan vara utan den vid bordet. Alldeles in i fel. Är en i leken, har eget rum, men en herre kan vara utan den vid bordet. Joker i leken.
Ja, jokerrum har jag inte hört talas om. Nej, har ju jag ett där hemma, jokerrum. Gissa på. Nej du, det här var en tuff en tyckte jag. Tyvärr, jag vet inte riktigt. Vad sa du? Emil leker, tiden är ute. Jag får inte hjälpa till mer. Men kom ihåg vad jag sagt. Ja. Så kanske kamraterna, eller ni kommer ihåg det i trappan. Okay. Lycka till. Hej. Hej. Hon var ju väldigt ung och vacker, men man kallar nog inte henne för dam. Det här är en av de, kanske inte mest, en av de mest fruktade platserna på Fort Bayard. Och en av er ska in hit för att leta efter den andra. Eller tredje ledtråden, det vet vi inte riktigt ännu hur det gick för Sara. Jag tror att hon... Jag var lite misslyckad. Kom hon, hur gick den? Grysledtråden. Det gick väl inte så där vidare då? Nej. Det vill säga jag klarade inte gåtan. Och det var väldigt lång gåtan. Vad sa han? Vad sa han då? Här är första ledtråden. Packning. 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 Det var den vi fick för nyckeln. Okay. Vem var så för bil? Den var så väldigt lång. Någon aning. Man har en herre kan klara sig utan det här vid bordet. Det kommer jag ihåg. Och sen så... Man har en i leken och det fick mig att tänka på joker, en joker i leken. Så jag sa joker. Herre klarar sig själv. Ja, men vi suger lite. Vi suger lite på den. Okej, sug på den medan Esa försöker leta upp nästa ledtråd. Esa. Kom igen. Esa, den du behöver göra är gå in, du ser var du ska gå någonstans och sök. Okej? Okay? Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Finska tingen, visa det. Ja. Vad är jag leta på här? Du ska leta. Gå framåt. Gå framåt. Gå framåt. Gå framåt. Gå framåt. Bra. Framåt. Ja, bara fortsätt. Framåt. Bra. Och det leta. In i luckan. Vänd om. Turn around. Left. No. Over the top. To the left. Where? Ska det? In i luckan. Get in. In i luckan. Vad är här? Get in. In i luckan. Nu låt dem fin. Get in. We're losing time. There's spiders here. Yeah. Try one! No! No! You can't do this! Oh, they're gonna kill me! Not, you've been in NHL forever! Get in there! No! Get in there! I'm gonna tell your mom! No. Get in there! Esa, we're losing the game! Esa, they're not going to stop! Open the door! No! I come out, Esa, come on! Jättemycket om dig ändå. Nu går vi ner så tar vi sista. Kom igen nu då. Det är det. Jag har ju tagit nycklar till oss innan. Esa Tikkanen tvärvägrade hos spindlarna, men Linda, hon verkar bra kaxig. Hon ska få se. Det där gick inte så bra. Nej. Esa. Nej. Du är nöjd för spindlar. Ja, oh, fy fan. Oh. Märkte det? Det är inte roligt. Inte roligt. Jag har inte sagt någonting till någon om det här. Det var ju nytt för hela laget. Men Linda, du verkade stå kraxare där uppe.
Är du beredd? Du ska ner under fortet för att leta efter er sista ledtråd. Er sista ledtråd, ni har bara en, så att... Den här måste vi ha. Vi har ju faktiskt bara en. Linda ska ner här. Tack, så medan hon tar av sig skorna så kan ni försöka få upp luckan. Ja. Okej. Okay. Men... Jag kan ta... Tycker du mycket snabbt och lite mest, Linda? Ta ni två. Va? Nej. Här står ni och tisslar. Nej, jag sa just det. Jag sa så här, är det något jag vill göra så jag går ner i vatten. Och det var mest för att liksom... Hör du med? Här slår man på fotlampan. Då är det så här, kom här ska vi se. Lyssna noga nu här. Du går ner här i vattnet. Sen ska du vidare till det fjärde rummet. Där finns det, på, under vattenytan finns det fyra stycken kistor. Så står det ett namn på varje kista. På vägen till det fjärde rummet kommer att ha passerat ett ställe där det med sand står skrivet ett namn. Förstår du? Mm. Så när du kommer krypande så ser du ett namn skrivet i sand. Det namnet som står där, det är samma namn på kistan. I den kistan finns ledtråden. Och det gäller att du kommer till det här namnet innan tidvattnet kommer att spola undan det. Och innan du själv kryper över det så att du suddar ut det totalt. Stoppa in handen här vet jag. Så! Jag säger att det här fixar du. Så innan tidvattnet kommer och spola bort namnet, har du fattat? En skitdålig lampa. Har du förstått? Ja, jag har förstått. Jag har förstått. Men om, får jag ha någon kontakt med någon där? Kommer någon att kunna säga till mig? Ja, de kommer stå och ropa här. Den där äckliga gubben där nere. Hoppa ner med dig. Det är gräs. Under vatten hela tiden så du hör ju oss när du är ovanför. Tiden går vill jag bara påpeka. Kom igen nu då. Kolla glasögonen. Linda på med dem direkt så att det inte är någon fel på dem. Så, kom igen. Ni fick ju imma i mig. Är de fastspända? Kom igen nu, Linda. Ja, kom igen nu. Sitter de ordentligt? Kan jag lägga ner den här? Nej, gör inte det. Håll den i handen. Gud. Kom igen, Linda. Det går inte att förlora. Det är kallt här. Nej, strunt i det. Kom igen, Linda. När börjar tiden gå? Strunt i det. Den rullar. Nej, det är bara tidvattnet. En hemsk information att det går att rulla tid och sådär, men... Skynda nu Linda, kom igen Linda. Nej, på med glasögonen. Ni ser den imorgon. Ni är under nätet, ja. På med glasögonen. Under nätet. Så du ska... Ja, bra! Bra, vidare! Se, det är en tunnel till höger! Där! Ja. Okej! Okay. Jättebra! Kom igen, det är jättebra Linda! Fortsätt! Kom igen, du fixar det här! Du måste vara försiktig, det kommer stå ett ord här. Var försiktig, det står ett ord! Se hon ordet där uppe. Se du ordet! En gång till! Tre! Tre! Ja, det är det som kommer stå på kistan sen lite senare. Okej. Det är det som står på kistan senare. Den finns under vattnet. Titta under vattnet! På med glasögonen! Och stå på den ju! Du står på den! Det är den kistan där. Du står på den, Linda! Du står på den! Under dig! Under! Rakt ner! Vidare! Rakt ner! Titta på kistan! Okej, okay, nu gör du det. Där! Hoppa! Ja! Ja!
måste kolla ledtråden, den finns där i kistan. Ledtråden i kistan, Linda! Kom igen nu, det är ett ont att det tid! Öppna kistan. Så ja, bra! Så fort du kan nu, kom tillbaka! Ut! Och ta med dig ledtråden! Hej Steve, kom här! Ja, det är din kompis. Jättebra Linda! Kom här! Hjälp till att få upp henne snabbt. Här, kom! Gud! Så! Bra! Suveränt Linda. Vad har du Mattias? Skynda på nu så att vi tappar vid tiden. Vad står det? Piccolo. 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 Ja. Piccolo. Piccolo. Packning. Ja. Hotell. Packning. Ska vi... Vad är Piccolo? Det är jättebra jobbat. Esa har ju dina skor. Vi fattar inte. Kom igen. Vi stiger upp skattkammar. NHL-laget är på väg med sina två ledtrådar. Piccolo och packning. Jag vet inte om de har någon aning om vad lösenordet kan vara. Vi är tysta, samlade och enormt koncentrerade. Jag vet inte. Två ord med bud på ett. Vi har piccolo, vi har packning och eventuellt ifrån ditt. Har ni någon aning om vad lösenordet är? Nej. Vill ni offra någon? Ja, vi offrar någon. Kom igen, du kör. Ja, men nu börjar spåra ur det här. Jag vill ha alla grejer. In med vänster hand. Snabbt nu, jag har inte gått. Snabbt, nu går det undan här så nu får vi stressa på. Kom igen nu. Kom igen, Mattias. Packning, piccolo. Bärbar, nej. Väska. Packning, piccolo, bärbar, väska. Ja. Stick då, skynda er! Ja, vi testar. Vi kör en gång i kringen. Ut med tigrarna! Det är bra, det tar vi innan till. VSK! Och sen en kula på. Du kan ge ju... K, A säger du. K, A! S tar jag då. Nej, en, du får lägga en kula på. Vad kula är? S, K! K, och E har jag. Vem har A? Vem har kulan? Jag tar kulan. Ja, jag tar kulan där. Vem har vad? Det verkar ta så mycket på. Kom igen nu då! Du är stöpa och kaxar dig, du. Där. Bokta mera, bär upp en vän. Vi! Två! A! Väska! Monique, vrid på tigerhuvudet. Kom igen nu då. Vad står jag? Stoppa, det
lite till kvar. Vad nära det var. Oj, ja. Oj, vad mycket pengar. Jobbat. Det var det värsta. Oj, oj. Det var jobbigt. Ja, så är det. Det var mycket pengar. Ni ruinerar mig. Vad håller ni på med? Vad är det frågan om? Vad kul. Var ska de gå någonstans, pengarna? Pengarna ska gå till svenska tjejer och killar som håller på med idrott. Svensk ungdomsidrott hade vi tänkt oss. Låter jättebra. Ska se hur mycket det är till den här. Kom och väg pengarna. Ska se hur mycket det kan vara. Det är bra. Det var riktigt mycket pengar. Oj, ska vi kolla? Oh! 4610! Ja. Fantastiskt! Esa, du får hjälpa till här. Många på jorden små, som vi brukar säga. Tack. Jag måste säga också, det har varit välförtjänt av bojarder. Tack. Verkligen starkt jobbat. Tufft lag du fick ihop. Ja, verkligen mycket tufft lag. Och det var därför som du fick så mycket pengar. Det tycker jag som sagt också att ni var värda. Ha det så bra. Hej då! Trevlig resa. Hej då! Om ett litet ögonblick blir det mer spänning här på TV3. Den amerikanska actionfilmen Demolition Man med bland andra Sylvester Stallone, Wesley Snipes och Sandra Bullock. Men först nyheter ifrån TV3.